Så livet här fortsätter ju på ett sätt. Prova jag visar mitt ansikte här. Det här med klädkoden är ju så intressant, för att första dagen när talibanerna tog kabeln, då var jag ute på gatorna. Då hade jag bara en lös pokal över året. Då var jag ute i 4 timmar medan kabeln föll. Dagen efter, då gick ingen ut, för att man visste ju inte vad som skulle hända. Jag åkte bara en kort väg i en taxi för att ta mig till ett annat ställe, men jag visade mig inte alls på gatan. Dagen efter det när jag gick ut så hade jag en väldigt strikt hijab, mer som jag har nu, och visade ansiktet. Och talibaner som jag intervjuade gick med på det, men de såg lite besvärade ut. Och nu då så kände jag själv att det är nog bäst att täcka ansiktet. Det är så få kvinnor ut också, de få jag sett som täcker sitt ansikte. Så att bara på 4 dagar så har ju det förändrats helt. Sen finns det ju 2 helt olika världar i Kabul. Som här mitt i centrum så pågår ju folklivet. Folk försöker hålla igång sina business. Vi ser talibaner som ut och går, och faktiskt både sådana som är beväpnade och inte beväpnade. Men sen finns det ju en viktig historia bakom allt det här, och det är ju alla människor som inte går ut. Jag får ju meddelanden hela tiden för folk som sitter hemma i panik, som är livrädda, som inte vågar gå ut, som tror att de ska bli dödade. Jag fick ett meddelande igår från en som sa att han är son till en tidigare regeringsgeneral, att han var livrädd att talibanerna hade attackerat hans hus när han inte var hemma, och att de hade tagit familjens bil och lite andra saker. Så verkligen att det är liksom, det här är en värld, och sen finns det den här världen som vi inte ser, som där människor gömmer sig inne i sina hus. Jag tror jag ska täcka mitt ansikte nu igen här för säkerhets skull, för folk tittar så otroligt mycket. Det nya Kabul.